Woke up this morning. This sounds stupid. I said I woke up this morning. This sounds stupid. Oppositionen har vaknat. Det fyras gäng vädrar morgonluft. Fredrik Reinfeldt, Maud Olofsson, Lars Leijonborg och han den nye KD-killen. Vad han nu heter. Var fick de luft ifrån? Jag åkte till Örebro och fick en hatt. I said jag åkte till Örebro och blev hedersdoktor i medicin. Jag har tagit mycket medicin i mina dagar. Jag har gått på Losec för magen. Jag har knaprat stesolid. Jag har knaprat stesolid. Treo Comp och Viagra. Jag har opererat höftkulan. I'm a hoochie-coochie man. I'm the medicine man. You can call me the doctor. Fredrik, Mona, Lars och han är ny. De vet inte vem de har att göra med. Nej, det vet de inte. De vet inte vem de har att göra med. Gå sam hoochie-coochie man. Kom inte till mig och prata om medicin. Are you talking to me? Are you talking to me? I woke up this morning. Det var all right. I'm a hoochie-coochie man. Glöm inte det. Jag åkte till Örebro och fick en hatt. I said ja. I said jag åkte till Örebro